Björn Goop tillbaka i vinnarcirkeln, den här gången efter att ha vunnit med Kalmars Niklas Robertssons Betting Pacer. Grattis i segern, Björn. Tack, Patrik. Och vinna med Niklas Betting Pacer också, en här som ligger honom varmt om hjärtat, vet vi. Ja, absolut. Det är klart att det är hans stora stjärna i stallet, så det är klart att det betyder mycket. Mm, för dig också? Ja, det gör det. Niklas har varit kompis här i... Ja, det är 25 år och sånt där nu, så det är klart att det är lång tid och det har varit god vänskap i många år. Vad skulle du vilja säga om Betting Pacer och hennes styrka? Snabbheten. Hon hade ju ett jättebra fjolår ju. Blommade ju ut lite grann då i samband med sprintermästarhelgen och gjorde ju jättebra. Haft lite tuff inledning på året i år. Hon var ju tuffa i lopp hela tiden och sådär och hittade inte riktigt formen, men rapporterna var positiva inför idag och så att hon känns jättefin och hon var jättefin. Hur upplevde du situationen när Flemming svarar Lövgren? Var du orolig för att öppningen skulle bli utdragen? Ja, den blev ju utdragen. Och det är klart att det oroade mig, för det gick ju fort. Men samtidigt så satt jag ju kanske på den bästa positionen om man jämför med oss tre. Och det är klart att de duellerade och en försvann och den andra fick döden. Så det är klart att det var en fördel för min del. Hur har Niklas och din dialog sett ut i veckan, höll jag på att säga? Vad har ni haft för kontakt? För känslan var att det var lite påställt när läget blev så fint och så vidare. Ja, alltså, nej, men det är väl såklart påställt och påställt. Det har varit lite frågetecken på formen nu såklart. Men hon hade jobbat bra och känns bra, så att det var positivt. När värms Stolder Show? Ingen aning. De brukar värma själva alltid. Jag brukar bara hoppa upp till loppet på honom. Lycka till med det och stort grattis. Tack så mycket. Vi ska ta en kortis med ägarrepresentant, ska vi kalla det. Niklas Robertsson är inte på plats och då pratar vi med Björn istället. Du får presentera dig själv. Absolut. Björn Lanner heter en av, jag är med i stall Robertsson. Det måste vara ganska skoj, va? Han är en glad gamäng, Niklas Robertsson. Han är en glad gamäng. Tyvärr inte här ikväll, men... Varför är han inte det? Han var lite trött och det var, jag kan inte säga det. Lite sömnig. Jag förstår. Och ni var med på noterna, gissar jag. Fin uppgift för Betting Pacer på förhand. Ja, men den lottningen, spår 2 och 1600 och gopen, så man kan ju inte välja mer än att köra. En pappersvinnare. Ja, det var ju så. Om man hade man vetat att det var 100% form var ju stenklart, men vi tänkte på 70-80%. Men det räckte ju nog. Ja, det gjorde det verkligen. Stort grattis och hälsa Niklas så mycket också. Ska vi göra. Betting Pacer, Niklas Robertsson, Björn Goop.